Klart. Två. Kör. Ett Titan Face, 4.3.30 öppnar bäst. Där bakom har vi sedan nummer 2 Last Joke. Galopp för nummer 4.3.30, då är det ett Titan Face några längder före 2 Last Joke och 3 Sanchez Arras. Sedan 5 Borups Slotter och 12 Envy Secret. Leder gör nummer 1 Titan Face. Första 500 meterna efter en 17,0. Första häst i andra spår 3 Sanchez Arras i rygg på ledan 2 Last Joke. Längre ner i andra spår nummer 12 Envy Secret som har 5 Borups Slotter invändigt. Sedan är det nummer 7 Bunny Follow. Som utvändigt har nummer 13 Anders And. Sedan 11 Hot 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 10 Harbergs Foto där bakom nummer 8 Chili Restrup. Sedan har vi nummer 4 3.30 och 9 Backer TR. Det har varit galopp för nummer 3 Sandsjöns Arras. Samtidigt kommer ett Titan Face upp till passering 1000 meter. 1000 meter efter en 17,5. Då galopperar nummer 1 Titan Face och vi har ny ledare i nummer 12 Envy Secret. 12 Envy Secret. Före nummer 2 Last Joke. Diskvalificerade nummer 1 Titan Face, Dante Colgeno, 3 Sanchez Arras, Marcus Wallmüller. Ny galopp också för nummer 4 3.30. Leder ju 12 Envy Secret, snett utvändigt finns 13 Anders And, ryggledaren för nummer 2 Last Joke. Vi har tredje spår avancerad då nummer 9 Backer TR. 12 Envy Secret leder. Får nu 9 Backer TR på utsidan. Där bakom 2 Last Joke, 13 Anders And. Sedan 5 Borup Slotte, 10 Harbergs Foto i tredje spår 8 Chili Ristrup. Sedan också nummer 7 Bunny Follow och nummer 11 Hot Hot Hot. Men det är 12 Envy Secret som leder här när det är drygt 800 meter kvar. Ut på sista bortre långsidan då. Nummer 12 Envy Secret med 9 Backer TR på utsidan. Där bakom finns nummer 2 Last Joke. Sedan är det luckan ut till 5 Borup Slotter och 8 Chili Ristrup. 2000 meter runt en 16 med nummer 12 Envy Secret. Halva längden före 9 Backer TR där bakom nummer 2 Last Joke. In i slutkurvan leder 12 Envy Secret. Före 9 Backer TR. Där bakom finns nummer 2 Last Joke. Liten lucka sen till 5 Borup Slotter och nummer 8 Chili Ristrup. Men där framme 12 Envy Secret och 9 Backer TR när hästarna strax når upploppet. Tredje häst är nummer 2 Last Joke. Nummer 12 Envy Secret. Före nummer 9 Backer TR och 2 Last Joke. 12 Envy Secret leder före nummer 9 Backer TR och nummer 12 Envy Secret är på väg mot segern. Nummer 12 Envy Secret.